ska vi snart se The Struts till den scenen. Väntar Kim som glömde sina glasögon för han ser inte ett skit i den. Jävla full är hon. Hur full är hon? Ligger där och sover där utanför. Något skräp här utanför tältet. Ja, då hittar vi en hund. Jävla funkar det. Fete Brad Pitt. Om man inte står med på tältet. Ja, vad fan, man ser ju ingenting här. Vi kan väl styla till det. Hallå! Dejligt! The wall! Lyxa! Bara vattnet redan. Ja, exakt! Exakt! Varje morgon är det så alla är. Ja, jag skriker allt det som står där på. Ja. Vad blir det för något? Kebisrulle! Vad menas med en blandsås? Blandsås, det är när man tar allt mellan himmel och jord. Det är allt från tomat till vitlök. För tomat är ovan jord, vitlök är nedan jord. Så blandar man ihop det. Låter så blir det sex utav helvete. Oh, okay. Jag skulle ha sånt tjockt, mystigt. Har du druckit ett tjockt vin någon gång? Ja, inte sånt tunt roséskit som bara... Den som blev mycket drack innan det regnade. Ja, det blev tunt. Det blev tunt för att det regnade. Det blev rosévin. Det fylldes på hela tiden med vatten. Vad det gött! Så bra ut. Sen den är... Ja, men den ser väldigt mysig ut faktiskt. Jävligt mysig, varm och skön. Är det äkta skinn? Eller päls? Kiwifågel. Sån rolig fluffig. En rolig fluffig. Ja. Det är typ 12 kiwifåglar. Ja, typ snarare 100 ja. Ja, var du varm liksom? Ja. Fan gud, det är skitkul. down with sword.